är vi ju på hundbilsträff här. Vi vänder rumpan åt här i den här hundfilmen. Zorro och Dora, 3 år, mopsar. De har koll på hundarna. Kanske? Zorro, är du gullig? Är du så gullig kille? Är du så gullig kille? Och Dora är också så gullig tjej. Hej! Är du på husbilsträff? Hej! Hej! Det är fint. Vad är det för sort då? Det är inte kommer ihåg. Men vi ska få sån här så jag vill komma ihåg. Det känns så där oartigt. Jag får inte komma ihåg någon annan. Det är lite konstigt. Ska vi ta lilla Malenki här först? Ja, vad heter den här lilla hunden då? Sickan. Sickan? Ja. Och hur gammal är Sickan? Sickan är 3,5. Och vilken ras? Tysk mittelspets. Tysk mittelspets? Ja. Lilla Sickan, lilla Sickan. Det är också lite känsligt när det är ledigt och så. Ja, det kanske inte. Hej Lisa! Hej! Ja, hur gammal är du Lisa? Va? Nästa vecka är hon 9 månader. 9 månader, du liten tjej. Är du liten tjej? Åh oh, gud. Och pudel, det är pudel, eller? Nej. Nej. Hon är pudel och bichon bolognese. Jaha, bichon fräs. Oj, står jag på det? Bolognese är ovanlig i Sverige. Okej. Okay. Gud, så söt. Tjej, tjej, tjej. Oj, du kan väl inte vara still heller? Jag får ta dig från alla kanter. Hej Lisa. Nu ska du vara med i hundbilsklubben här. Mm. Ja. Hej. Nej men vilken gullig kisse. Vad heter du då? Luna. Luna, men gud så vacker. Vilka färger. Jag får inte klappa dig för jag är lite allergisk mot katter. Jag får bara titta på avstånd. Gud så fin. Titta, du har värsta utsikten där. Åh, oh, så fin. Ja, oh, sitter du och spanar där. Oh, så härligt. Nu är ordningen ordningställd. När man får en komma fram pinne. Det måste man ju faktiskt få när man är på hundbilsträff. Eller hur? Ja. Mm. Oh. Komma fram pinnen. Komma fram pinnen måste fram. Ja, jag ser det. Hej Maj-Lis. Oj, det var svårt att få henne still. Hur gammal är hon? Jag sa ju fel för att hon är alltså 11. 11 var jag. Jag var tvungen att räkna. Ja, nu kom det. Det är bra med lite ungdomar, det tycker jag. Ja. Och vad är det för ras? Golden. Det är en golden. Hon är så brun, väldigt brun. Ja. Golden och lite kolde och lite schäfer. Ja, okej. Men det är mest golden. Ja. Ändå. Ja. Lisa och Dora är ute på äventyr här. Okej. Nu ska hon springa ett varv igen. Jävlar vad hon springer. Nej, nu ska vi se. Lilla, vad heter den här? Juni. Vad sa du? Juni. Juni? En tjej? Ja. Och hur gammal är hon? Komma med sådana kuggfrågor. Ungefär. Det var matte till. Jaha. Cirka 5. Kanske. Cirka 5. Och chefer ser det ut som. Ja. Eller är det långhårig chef? Eller vad säger man? För på midsommarafton. Hej Juni. Hej. Hej. Fick du träffa Dora? Ja, det blev lite avancerat. Det var så fin. Tack. Jag står i skugga. Gör ni det? Ja, ja. Du hette Elisabeth? Mona. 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 Ja. Så
Hur för det, mamma? Ja. Vad heter lilla? Det är Alvin. Alvin? Alvin. Hur gammal är Alvin? Han är 10 år. Ja. Vad är han för sort? Han är en gott och blandad. Jaha. Han är Hitcher, Yorkshire Terrier, Chihuahua och Papillon. Åh. Oh. Ja. Så det är mjuk, va? Ja. Oh. Lite pälsvård. Nej, det är inte mycket. Det tovar sig väldigt sällan. Alvin, kan du inte vara lite fotoschick? Hon väver inte bort. Alvin, där ja, hej. Hej. Ja, nu fick jag. Hej. Vad heter den här? Bosse. Bosse, hej Bosse. Hur gammal är Bosse då? 1,5. 1,5. Och vad är det för sort då? Det är kungspudel och golden retriever. Nu blir det skoja där. Hur jävla man springa, man springer ner i alla. Ja. Ja. Man ser ju att... Vera! Vera! Hej, är du en liten pudel? Nej, du skäller inte du henne. Och hur gammal är Vera? 9. 9 år, ja, titta! Prata med dig. Ja, tack Vera. Vad heter den här lilla raringen då? Sally. Sally. Vad är det för sort? Chiperke. Chiperke. Ja, det är en belgisk vallhund. Det är den minsta vallhunden som finns. Så himla söt. De är mer kända som såna här pupshundar på pråmar. Jaha. Faktum och åtfångar. Men hur gammal är hon? Hon är ett år i januari. Så, eller, ja, så det är lite valp? Ja, oh, ja. Det är mycket spöken nu. Ja, spökåldern. Ja, men då så kan det ju vara lite... Lite ja, blir lite rädd. Om hon är i spökåldern kanske ja. Vi inte ska släppa våra huliganer. Ja, inga fara, hon vänjer sig. Ja. Spökåldern är ingen fara. Så, och Lakris är en... En havanes. En havanes som är, hur gammal? Han är 9 år. 9 år. Ja. Jag ser det. Tack. Jag kissar där för dem. Fyran här. Hur gammal är min? 1,5. Och vad var det för ras? En blandning mellan Pomeranian och Pekinese. Så var det. Oj, vad svårt det var. Fyran. Ja, där. Där kanske. Så, nu är hon med. Det blir perfekt. Så, gud vad bra. Ja. Vad duktig tjej. Titta vad mysigt. Första barn. Ja. Så står hon där ute. Eller vad? Upps. Nu rymmer hon in till Tobbe. Colin, kom får du se. Nej, jag kissar nu. Vad är Colin för sort då? Colin är rumänsk gatuhund. Så din gissning. Ja. Ja. Hur gammal är han? Mm, verkligen. Vad heter de, Malte och Melker? Malte och Melker, vilken är vilken?
Där är Malte och där är Melker. Och hur gamla är de? Vad är de? Melker fyllde 6 och Malte blir 5 i augusti. Och de är vilken sort? Beagle. Beagle var det. Ja. Jo, men jag kommer ju från hundbilsnytt, vet du. Det blir en hundbilsspecial här. Ja, så nu är det bara hundar jag ska filma nu. Ja, nu är ni med. Gå och hälsa istället. Ja, så gullig. Är du så gullig? Ja, är du så gullig? Hej. Men du. Man blir så trött på hundbilsträff. Det är så mycket att hantera, eller hur? Ja. Man måste vila också. Och sola lite. Det är tur att man kan hitta lite vattenpöl och lägga sig i. Lite gyttjebad så här när man är på hundbilsträff. Och det är ju ingen bilväg, det är ju en cykelväg. Så vi hoppas ju att det inte är att kolla benen. Det kan inte vara mycket kol i det här, det är ingen bilväg. Ja, vad det är mysigt. Får du inte hoppa på någon med de geggiga benen? Men varför är det vatten här förresten? Det är jättekonstigt. Nej, nu får du inte dricka mer. Nej. Det ska väl inte vara någon vatten här? Det är björken som har kissat. Vi hittade ett litet vattendrag där. Det kändes ju bättre än vattenpölen. Ska vi doppa ner hennes ben där? Hon blir så himla varm. Lilla hjärtat. Hon tål inte värmen alls lika bra som Sara. Hej! Hej vuffarna! Hej vuffarna! Hej vuffarna! Vad heter de? Gisa och Asta. Gisa och Asta. Ja, de fäller lika mycket som våra ungefär. Men nu fick de vara med på hundfilmen i alla fall. Hej Lotus! Hej! Jag kommer från hundbilsnytt här. Ja, jag filmar alla hundar. Ja. Lotus, hur gammal är Lotus? 11. 11 år och Ella gott. Tack. Lagotto. Lagotto. Han är neklit. Han ska ju ha mer hjälp. Det är fin. Smilla. Hej Smilla. Hej. Hej Smilla. Hur gammal är hon då? Hon är lite drygt 11. Nästan 11,5. 11,5. Och vad är du för sort då? Ja, det vet vi inte. Det är en rumänsk avhund. Ja. Så... Jag ska hälsa på dig, så otrevlig att hålla på med kameran. Ja. Va? Vad var det för konstig människa? Hon hittades på ett fält. Nej. Gjorde du det? Då var hon 2,5 år när hon kom till mig. Du är så fin. Ja. Du är världens gulligaste. Du är världens gulligaste. Nu ibland måste man vara inne i husbilen och lugna sig lite. Ja. När Matte och Johanna ska hålla andningsövningar, då kan ju inte ni hålla på och prata så mycket. Då får man faktiskt anpassa sig lite. Eller hur, Dore? Ja. Så nu vill ut, men han får vänta 12 minuter. Nos. Va? Det är Walter. Walter, hur gammal är Walter? Han är 2 snart. Men han är helt bedårande. Vad heter sorten? Bullterrier, engelsk bullterrier. Är det de som brukar vara vita? Ja. Nej. Ja. Men så söt. Ja, nu börjar hon. Jag är avundsjuk. Ja, men du, har du mitt nummer om du vill ringa? Nej, men det här kommer gå perfekt. Hej Kajsa, är du en liten golden retriever? Ja, jag är gammal i Kajsa då. 5,5. Härligt. Ja, nu fick du vara med på min hundfilm. Här kommer vi, vi har precis nybajsade, de fyrbenta av oss. Ja. Jag ser du att det är de som kommer där? Ja. Hon sitter i solen hon. Nej. Vad heter han? Eddie. Eddie? Ja. Hur gammal är han då? 15. 15, oj. Jaha. Han var lite äldre pojke. Ja, precis. Mm. Kommer Dora väl hälsa med? Oj.
Vi ska klippa ihop en hundfilm sen. Jaha. Som bara handlar om hundarna. Jaha, vad trevligt. På träffen. Ja. Ja, nej, det kan vara trevligt. Allt möjligt är roligt. Mm. Vad fin, Eddie. Ja. Jättefin. Oj. Nej, det är inga sådana dumma. Hej, Mira. Hej. Hur gammal var hon? Hon är ett år i mars. Ett år? Vad är hon för ras då? Border collie. Border collie. Så fin. Så fin tjej. Vad duktig tjej. Titta vad fin. Hej. Ja, nu är du med i hundspecialen där. Då ska vi se, vad heter den här lilla godingen då? Han heter Kaxe. Kaxe, och han är hur gammal? 12. Och vilken ras? Vikarie bland annat också. Västgötaspets. Som hälsar på Zorro där. Nu visar han rumpan här på hundspecialen. Ja, tack så mycket. Vad heter han? Kotten. Och ser ut att vara en pudel? Ja. En dvärgpudel eller en vanlig? Han är en dvärg. Är han en dvärgpudel? Bor han i tältet där? Nej, det är mina hyllor. Jaha, hyllor? Ja, går runt och kika. Men vad heter, hur gammal är han? 7 tror jag. 7 år. Jag har inte haft honom hela hans liv. Nej, okej. Okay. Så då håller jag inte rätt på det lika mycket som jag har haft honom. Lilla kotten. Det är som små.